På Guldfågeln Arena så punkterar Kalmar FF efter den här matchen i 84 minuten. Inhopparen Måns Söderqvist samspelar med Ricardo Santos som får motta, och Pardembo Toray blir riktigt irriterad på försvaret, men desto gladare miner runt om Kalmarlägret och givetvis alla de Kalmar fansen som är på plats. 3-1 till Kalmar FF mot Djurgården.